Ja, snyggt! Vad sa du? Nej, jag fick inte vara. Så det får du? Nej. Yes, som ni hör bakgrunden så är vi i Malmö på Extreme Zone. Så yes, nu har vi testat typ alltihopa här. Ja. Det är Petrin, för den var lite läskig. Ja. Och inte zombiesaken heller, den är läskig. Ja, men allt annat. Så vad var det roligaste? Yes. Matta. Ja, hoppa på olika sätt. Och vad tyckte du om hinderbanan? Ninja Warriors. Du skulle ha sett hur du klarar Ninja Warriors-banan i vissa delar bättre än mig, den vuxna delen. Det var grym, eller hur? Okej, det var allt för oss idag från TV Generations. Alicia, jag vill säga att du vill ha med. Ska du vilja med? Ja! Okej, då gör vi. Är vi inte klara än tydligen? Nej. Nej. Och lite lunda musik i bakgrunden också, då kör vi, va? Ja!